Hallå där, välkommen till en uppdatering nu den 8 januari då inför veckan som startar med måndag den 9 januari. Och vi vet ju att i förra veckan så hade vi ju halvdag, det var få dagar, alltså halvdag på torsdagen och stängt på fredag, medan New York hade ju då öppet. Vi gjorde ju en uppdatering utav S&P 500 igår då, så den finns ju upplagd redan. Så då hoppar vi in i grafen på OMX-index här då. Och innan, eller medan den laddas upp då, så vill jag då bara tacka för alla er som klickar på gilla-knappen och bekräftar för mig då att det här är intressant för eran del. Och det som också är kul att se är att det antalet prenumeranter passerar ju under julhelgen 2000, så att nu har det gått fort den senaste tiden. Vi är snart uppe i 2100 prenumeranter, så klicka gärna där så passerar vi den gränsen också ganska snart. Med det sagt så hoppar vi in i grafen då för OMX-index. Och här ser vi vad som har hänt då den senaste tiden. Lågpunkten 20 december har vi berört tidigare. En tvekan, en undran, en fundering i marknaden. Vart ska det här bära? Och vi såg ju, och när vi väl kom in så långt så att det nya året började, och där indikerar det på en uppgång i början på året. Tveksam var jag lite grann då med den här sidlängesrörelsen. Vart bär det här? Att det skulle upp några dagar, i upp, och då hade vi, var ju naturligt, och det viktigaste var ju 62-relationen utav den här nedgången. Från toppen den 13 till den 20, och så 62-relationen låg här någonstans runt 2,1 blir det väl då. Och nu har den då passerats, och det gör ju att det är fritt spelrum uppåt en tid, och jag har lagt in taket så att säga här, eller motståndet, genom att dra linjen på topparna. Och det här var ju då nivåer runt 2200 som vi pratade om i höstas, som möjligt innan vi då fick den här reaktionen från 13 december. Så att ska vi ta det stegvis så är den 13 december, 2162 är ju då en motståndsnivå. Och sedan så är det den här linjen här uppe runt 2,2 då. Och går vi tillbaka i grafen ända till mars här då, för snart ett år sedan, så var ju toppen då den 22 mars 2194. Så att där börjar det då ta emot. Och sen har vi de här lågpunkterna 22,11, 22,29. Så att där har marknaden redan prenumererat på det intervallet och som jag beskriver som 21,90 till 22,20. Prenumererar på det som ett motstånd, och det här linjen här bekräftar det. För min del så är ju tiden det allra viktigaste. Så att 13 oktober, fredag den 11, måndag den 14 november, samma toppvärde. Och sen den 13 december, så att det är lite, ja, klockrent skulle jag vilja säga där. Inte alltid att det är så, men bara tacka ta emot när det blir det. Och nu går vi in då mot fredagen den 13 januari här också då, senare i veckan. Och frågan är, hur långt håller det? Håller det ända in mot fredagen, eller får vi en topp någon dag innan så att det viker inför den 13? Ja, jag tar inte gift på det ena eller det andra, utan bara noterar att vi har en reaktionspunkt där. Går vi sen över till glidande medeltalskurvan då, moving average 200 börsdagar, så har ju den planat ut där och nu börjar falla just i samband med årsskiftet. 200, det var 200, 100 dagars har ju då börjat stiga, och nu går de där ihop här framme. Så att det indikerar någon form av avgörande här en bit in på nyåret då. Och det jag då föredrar också, det är att titta, vad är det någonstans 200 börsdagar bakåt i tiden vi ligger? Ja, det är ju här borta i mars någonting. Och då ska vi se att,
Ja, det är i det här området någonstans. Vi plockar då 200 börsdagar bakåt och ersätter det med de här värdena som vi får nu. Och det innebär ju då att får vi lite tid på oss så den här rörelsen neråt är ganska kraftig då från mars till maj. Så att det gör ju då att förutsättningar för att MA200 vänder upp är goda. Och när jag säger 200 börsdagar så rör det sig om ganska precis 9,5 månader bakåt i tiden, och det är därför jag då är här borta och räknar lite grann då på vad som kan simulera. För det jag tycker är intressant, det är ju just det, att simulera vad är möjligt och så vidare. Stokastik ska vi förstås titta på dagsbasis. Lågpunkten här då 20 december. Tvekan, tvekan, årsskiftet och sen lyfter det. Så det här kraften, den här uppgången indikerar ju just att vi får lite mer att räkna med. Och jag brukar ju alltid säga 2 till 3 veckor från en lågpunkt eller vändning här då, och lägger vi på 3 veckor då, om vi tar till ytterligheten. Och sen tar vi bort 11 dagar, så det är 10 dagar in i januari. Då bör det rimligen, om jag räknar rätt i all hast, 10-11. Så att jag räknar med att 11, 12, 13, där har vi då reaktionen eller tvekan. Måndagen den 9 ser ut att bli bra drag. Och baserat dessutom, det syns ju i grafen, att måndagen den 9 har förutsättningar att stiga. En hel del, och sen ser vi då hur det gick i New York i fredags. Där var det en kraftig uppgång, så det bidrar ju också. Plus att alla är tillbaka på jobbet. Fondhandlare och större aktörer också. Så att de öppnar ju inte dörren klockan 8 på morgonen och börjar handla. Men det indikerar att vi kan förvänta oss större volymer på marknaden från och med måndagen och framöver. Veckostokastik har ju då tvekat en del här och var ju negativt, men båda värdena ska under 80 för att det ska bli riktigt negativt. Och det, än så länge har inte den rosa-röda kurvan kommit dit, utan då vänder den blåa kurvan uppåt här då, som är stokastikkurvan. Och ja, det indikerar ett avgörande här framöver. Det är väl det man kan säga. Så att det, just i den här stunden så är det ju en positiv reaktion sen det här knät eller böjen kom här då i slutet av december månad. Månadsstokastik har vi just tittat på flera gånger tidigare. Sen november, slutet av oktober, början på november så vände ju stokastik uppåt på månadsbasis. Så det här är ju då positivt långsiktigt, så länge den är stigande. Det garanterar ju inte att det ska upp på de här nivåerna som vi såg 2021, men det ger oss en positiv bas, en positiv grund att luta oss emot en tid i varje fall. Och det är väl, nu vart det massor med siffror här som kommer in, drar isär det lite grann här. Det som också är intressant att se, om vi klickar bort den där, så är det ju nu ett år sedan vi hade all time high för OMX-index. Och det gör ju då, för jag räknar ju då också med 13 månader, det är ju en rytm som alltid används för avstämning. Och det innebär ju då att i början på februari, där kan vi då förvänta oss någonting. Så att närmast så har vi då den här veckan, 13, 10, 11 till 13 januari, och sen så, ja, vi kan ju plocka in flera reaktionspunkter, men 13 månader indikerar ju att det är nog i görningen i början på februari. Ja, det andra kan vi lämna därhän, för det blir lite rörigt att blanda in alltihopa, mars, april och så vidare. Men vi kör ju det här löpande, så att det finns ju inga problem att fånga upp det hela. Med det så tänkte jag att den här kortsiktiga uppdateringen är klar, och skulle då lägga in en mera långsiktig bakåt i tiden. En indikation där, och nu ska vi se om jag får upp den. Byter dator här bara så jag får upp en annan bild. Och den här bilden jag vill visa då, med tanke på den här långsiktiga utvecklingen. Och
Det vi ser är ju ända borta här så långt tillbaka i tiden som 2015. Toppen där den 19 mars 2015 alltså, kom det index in på en topp med 17,19 och sen där som jag skrivit där en all time high 17,20 då den 27 april. Och det här är ju då en hel utbredd toppformation där H&M hade sin all time high forever tänkte jag säga, men så här långt har ju H&M inte varit över den toppen som de skapade. Den aktien skapade den 3 mars då på 368,50 jag för mig. Så att det är mycket som är viktigt från den punkten. Och det jag vill visa här det är ju just rytmen på 5 år. 5 år från 19 mars då om vi väljer den biten. Och så då landar vi ju här i mars 2020 och det var i coronabotten och ja, det är inte så att man i förväg säger att i mitten av mars 2020 har vi en lågpunkt. Och gjorde vi det så skulle vi nog kanske inte kunna tordas agera i det läget. Jag vet inte, men inte desto mindre så får det gå några veckor så ser vi ju det här om man nu har haft koll på läget, det långsiktiga perspektivet. Men det som blir intressant är ju fortsättningen. 3 år därifrån är ju nästa. Och då är vi ju inne i mars. Jag sa nyss att vi skulle spara det ett tag, men det här är ju då en liten kittling som jag tänker skicka med för er som då är intresserade av dem. Såväl de korta som de långa rytmerna. Och mitt budskap för er som är intresserade är ju att starta med att leta rätt på tidigare toppar under de senaste, jag skulle vilja säga, gå tillbaka till IT-toppen då. Våren 2020, nej 2000 och sen leta fram mot 2020, 2022 och så vidare här så med lite tid och lite räknande så kommer det att hitta mycket imponerande rörelse som man kan använda sig av i framtiden. För det handlar om 3, 6, 9 år, 5 och 10, 15 kommer ju tillbaka och så är det där talet 7 då, som är så viktigt i många sammanhang här. Vi brukar ju prata om att oljepriset till exempel rör sig i en rytm på 7 dagar och 7 kommer ju igen i 7 dagar, 7 veckor, 7 månader och i år. Så att, men det är ju flera rytmer och det som blir svårt det är ju att nysta upp de här och sortera upp dem och se det hela. Men jag kan berätta hur mycket som helst runt det här men jag tror att det är det egna arbetet som skapar kunskap och framförallt få in det i ryggmärgen. För det är ju det handlar om. Att kunna känna, se och uppleva och förstå de rytmerna. Så med det så tänkte jag vi stänger butiken för idag och tackar för visat intresse så hörs och ses vi på en stund igen. Hej då!